förstår inte varför de inte är här. Du träffar Göran och dem. Nej, det är ju 1 april, inte 1 maj. Boström och Göran och Håkan och allihopa. Gud, jag får ringa Ingvar. Herregud, det är påsk. Vi tänkte ju sätta upp Ulf Kristersson på korset. Du, jag kommer nu. Ja, vadå? Nej, men du, vänta med det. Ja, men sätt in... Nej. Sätt inte svansen på Ebba Busch Thor ännu. Jag kommer, Ingvar. Herregud.